Tjena gubbar, det är Robban här. Så idag tänkte jag testa på, vad fan heter det? World Event 2, som är The Beast mot, vad fan heter det? Det var The Beast mot The Bird, Against The Bird och sånt där. Jag ska säga det. Jag har valt mig att ställa mig vid Bandos, för jag tycker han är coolast. Och sen så kan vi se här, jag tänkte inte att det här skulle vara någon så mycket guide, men att bara gå igenom lite snabbt så. Det här är typ vote, någonting man votar för sin någonting i alla fall, det, jag bryr mig inte riktigt om det. Sen så har vi lite reward där och bank, kan man gå upp i tornet och fixa lite annat. Men hur som helst, man ska inte collecta divine energy som man gjorde i World Event 1, utan här ska man typ bygga upp, vad fan heter det, stolpar eller liknande, lite random. Här i, vad fan heter det, typ Lumbridge, Warrock och Falador. Sen så ska man även typ skydda sin konvoj eller typ, vad fan det är något det. Men sen kan man även köra en PvP mot det andra laget, det vill säga jag kör mot Armadill. Dock är det väldigt svårt för mig eftersom Armadill leder och det är flest som är på Armadills sida. Det gör att jag möter väldigt många och sen så är det oftast jag själv. Så jag har 14 kills och 13 death, det vill säga jag har dödat 14 gånger och har dött 13 gånger. Jag dog precis, så det var för 14-12 för ett tag sedan. Men nog om det, nu tänkte jag att vi skulle dra iväg och köra lite, så nu ska vi se då. Här och så har vi en egen karta här vid basen. Jag vet inte hur Falador, nej, hur Armadillbasen ser ut, men det, jag misstänker att den ser liknande ut. Hur som helst. Ledsen för det, morsan kom in i rummet och pajade allting. Nu ska vi se hur som helst. Vid den här kartan som är typ mitt i stora, på det stora bordet eller vad man ska säga. Om man trycker check så kan man kolla hur kartan ser ut. Och där är en gul cirkel, är det någonting som händer. Dock stämmer inte det alltid, för det kan hända att de går emellan någonting bland några camps, men den gula cirkeln är där de senast var eller där de är. Och om det är din symbol i cirkeln, det vill säga här är gult och då är det med en Bandus signatur där i, det gör att jag kan teleportera dit. Om det är en Armadill signatur och man är på Bandus sida som jag är, kan jag inte teleportera dit, det vill säga dit. Jag tänker dra till den här. Vad fan var det där för bedrövelse? Okej, som ni ser så är det ingen här. Det gör att de har gått någonstans. Då får jag göra så att jag kollar om kartan här. Och då ser jag att de har gått ner lite här till öster. Vad fan, det är så jobbigt att man kan klicka på mappen. Oh, Jesus Christ. Jag skulle kunna attackera honom, men jag vill skydda min konvoj. Och när du dödar någon så får du. Okej, som ni ser så är det många här. Det gör att jag kan. Oj! Attackera någon här. Den här stämmen. Han ser bra ut. Nu är det så att jag använder Mage. Jag har. Vad fan heter det? Fan heter det? Jag har ju de där Drygores. Men jag använder inte dem för jag tycker att. Eller jag testar Mage nu eftersom jag kan använda Blood Attack. Så jag tror att det är lite bättre mot många som använder Melee. Om jag, what the, har jag ingen pre på? Så måste jag dra en sån där, vad fan är den? Det är så där med Metamorphis. Just nu är jag inte så konstig, jag har inte ens Overload Renewal aktiverad. Så där. Då kan vi göra så här, jag drar en sån där. Defense boostare, sen drar vi en sån. Trevligt, nu är det kul att det kan bli lite starkare. Och så drar vi en sån där. Asphyxiate, hoppas jag tar honom. Jag vet inte riktigt. Jag skadar dem en hel del, men de har gjort så att de har balanserat upp allting, så om du är högre combat level så är det fortfarande lika svårt. Så jag blev pajlad av typ två stycken level 150 och dog ändå rätt så snabbt. Men han verkar inte vara så bra. Ska vi se. Ja, jag är inte så mycket för PvP, men. Oh, Jesus Christ, där gjorde han något. Ja, han gjorde en ultimate och så failade han. Men kommer jag dö nu då? Jesus Christus. Ska jag använda den då? Just det, fan, jag har ju penance på. What? Vad menar du med det? Vad menar du med bara 50% effektiv?
Nu ska jag dra en till. Ja, oh, vad fan drog han då? Shit, jag kollar på mina bilder bara lite väl mycket. Okej, okay, så det här är min konvoj. Från det här då, om jag harvestar energy här då. Oh, det är bra. Nej, oh! Sacred Metal. Oh shit, ska jag dra nog lite sån här då. Ah, här är någon som håller på. Just det, om de har typ en liten symbol. Jag har en stor som bandersymbol. Det gör att jag kan vara med i PvP. Här har vi en som har stor. Ah nej, fan, det är Ranger, kuk. De är jag inte bra mot. Eftersom jag använder... Ja, ah, han drog. Okej. Okay. Oh, här... Nej, just det, det är en banders också. Nu ska vi se vad fan är det här då. Jag vet inte vad de här gröna cirklarna betyder. Jag skulle säga min konvoj lyckades faktiskt. Eller de klarade sig, så de drog tillbaka till basen. Japp, och det är inga ute nu, så... Det finns inte så mycket att göra nu. Man kan ju göra så att man går omkring här och typ attackera och bygger upp. Men som det inte är någon här, så kan jag lika gärna göra så att jag sticker tillbaka till basen med min lilla token här. Teleport. Och sen väntar jag här bara tills det kommer stå någonting i den här baren. Nu ska jag göra så att jag fyller på min mat. Ska vi se här. Ska vi se hur mycket jag tjänar. De har ju även startat den här 14 dagar med Christmas. Vart fan jag kollar det då. Jag fick 330 renown. Vad fan är det nu här? Och jag ska få 10 000. Då får jag en sån här Christmas cracker eller vad fan den heter. Som gör att jag kan få en svart sandhat. Och den vill jag faktiskt gärna ha. Men jag vill säga att jag testar en kill till då. Så jag börjar rekorda sen när det startar. Okej, så det spånade en konvoj i, nu ska vi säga det, västra, det vill säga Edgeville här. Kan vi säga att vi teleporterar dit? Jag borde ta ut en Glory, men jag har inte det. Orka. Nu ska vi säga... Nu ska vi spåna där Westwark site, okej. Ah, det tar så lång tid att teleportera. Mycket snabbare med Glory. Hur som helst. Nu ska vi... Jag har ingen jävla aning om vart den är. Om man kollar på mappen då. Den borde vara precis här. Ja. Jag tittar nu. Är jag nära? Men vart fan är den då? Ja, där har vi den. Jag ska säga, när de rör på sig kan man inte göra ett jävla piss. Vilket är lite tråkigt. Man kan attackera andra, men det... Liksom allt man kan göra. Så när de stannar, då kan man börja loota och hålla på med dem. Vänta, tills dess ska man inte göra ett piss. Nu tror... Vänta, va? Vad fanns de här för? Seeking divine energy. Vad fanns de? Jag är inte inne i något PvP-område. Ja, de är ju lite dumma i huvudet. Ja. Nu verkar det vara någon bugg här. Ja, vänta, va? Åh, åh. Men, bra då. Ja, det var lite sepat där. Man kunde inte göra ett piss. Men, follow då. Förfölj honom. Oh, nu ska vi se. Det där är inte någon som vill köpa... Ja, man kan inte se det. Okej, så här ser ni det röda strecket. När man passerar det så är vi inne i området. Så om 5 sekunder kan jag köra PvP. Det är bara frågan om det är någon annan som kan det. Om det inte är någon annan som liksom har aktiverat PvP så kan jag inte köra mot någon ju. Det ser inte ut att vara någon. Nej, en level 4. 100. Nej. Inte en enda. Det är lite tråkigt. Tyvärr. Man borde ju kunna vara lite elak. Nu är frågan, nu ska man säga det. Om man tar bort armored bodyguard, de här små, engage. Om man gör så. Oh shit, nu fick jag den här. Den här stora golem, den är faktiskt jävligt stark. Och det tar typ mer än en tripp att döda honom. What the? Jaha. Det där var lite böget. Tack, Dorkl. Men vad fan, jag borde... Okej. Okay. Så det finns typ något divine road eller vad fan den heter.
och om man använder det på någon person så kan man inte, så kan man inte göra ett piss. Så han använde den här stmentorkl, han använde det på mig så jag kunde inte göra ett piss. Men fan, jag kunde fortfarande inte attackera honom när jag inte var stannad längre. Så det var ju, den staven är lite OP tycker jag faktiskt. För jag så att jag ställer mig lite längre ifrån då. Men kom igen. I bara, fuck you. Men han ska inte hit. Nej just det, nu finns den här borta. Måste jobba snabbare. Nu ställer jag mig här då. Sen aktiverar den här. Nu så. Engage. Kom igen. Nu så. Yay. Oh, den godless här. Godless-snubben. Honom kan man väl ta. Han verkar lite rolig. Vadå target? Vad fan, han kör med min liv. Fan. Jag borde ju kunna köra Dragon Breath på honom då. Fan, är det för jävla skit. Sen, ja men det är Bolgar. Ta honom. Så när alla bodyguards är borta, då kan man ju attackera. Wow, nu var det någon som. Nu kommer någon. Det är någon här nu. Nu ska jag se. Där igen. Jag kunde inte se någon. Yay, nu jävlar. Nu ska han banna mig dö. Varför är det här? Wand, då har ni någon sån här del till något speciellt vapen. Men kom igen, du får inte dö. Jag gör så mycket jag kan. Nu. Kolla den här. Kolla nu dör Epsnäsa. Vad fan då? Så ja, jag tog honom. Ja, det är enkelt. Nu ska den där plocka. Oh, just det. När man dödar någon så får man hela skall. Problemet är att om man dör med den så förlorar man den. Och man ska begrava den borta vid sitt tempel. Okej, där var en till borta. Så nu, jag tror det är bara Gollum kvar nu. Vad fan är det här då? Orca Shield. Den vill jag också ha. North. Wow, what the fuck? North of Alcarid, what the fuck? Den har jag faktiskt aldrig sett. Men hur söker jag att den här snubben ska dö? Ja, de är så jävla starka de där då. Engage! Man fan, man kan ju attackera dem nu. De kommer att attackera karavanerna. Alltså de här vagnarna. De blir ju fulla snart. Nej! Men kom igen. Men de är ju helt dumma i huvudet. Visst, det är ju liksom det jag tror är den. Man får ju något bra om man dödar dem, men ändå. Kom igen. Nej, det går inte att döda dem. Problemet är att nu när vagnen försvinner så kommer han också försvinna. Nåväl, det finns inte mycket jag kan göra. Nej. Där försvann han också. What? Inner screams. Jag kan väl så vi kollar på mappen här då. Bara teleporterar vi dit till vart fan är jag då? Jag är där. Men jag springer bara upp då. Kom igen. Okej, så det står. Oj, vad fan. Det står att det ska vara den här. Jag är vid den här. Det står att det ska vara en konvoj här, men jag har stått här 2 minuter och det kommer ingenting. Och den ändras inte, så jag misstänker att det är något som är lite buggat. Men vad man kan göra då är att ställa sig och arbeta på en sån här. Man får construction experience på de här. Combat experience, PvP och sen kommer det så här, vad fan heter de här divination poolarna. De här vattenpoolarna, vattenpölarna. Man kan ju typ dra en divine energy från dem. Då får man divination experience. Men eftersom det inte är någon här. Nu, aha. What the? Ja, det var ju lite buggat. Ja, det stod att den skulle vara, men tydligen inte. Så var det lite failat. Men då kan man göra så att man jobbar på en sån här då. Får lite sån här vad fan heter de? Renown. Ja. Just det, man behöver även skaffa 10 000 på eller varje dag tror jag. För att få en sån liten Christmas cracker. Så det här går ju framåt. Jag får typ 10 stycken varje sekund. Typ
De får typ 20 eller 30 per sekund, så det är ju rätt så nice. Så 10 000 tar inte så lång tid att skaffa. Men då kan man ju, då gör så att jag bara står och väntar tills den spawnar en ny då. Okej, så det smyger den här i bakgrunden nu. Jag vet inte vad han gör, men honom ska vi ta. Ja, kom igen. Wow. Han fegar ur. Fan, det var kanske lite onödigt att jag overloadade det där då. Det var en liten waste. Ja, men han kommer ju typ inte tillbaka. Alltså om det är typ 2 mot 1, även om de två är mycket svagare och har sämre gear, så vinner de typ alltid. För det är typ omöjligt att klara. För den här då. Här är någon armadillsnubbe. Och han står ändå inte typ inom den här röda linjen, så vi kan inte göra något åt det. Han gör inget åt oss i alla fall. Så det är helt okej. Ja, nu ska vi se. Nu blir han redo. Nej, skitigt då. Jag är noob. Jag tror han gerar för range. Ja, han gerar för range nu. Det här är inte bra. Ah, shit, han fick mig. Det var någonting som healade mig. Kommer stanna. Nej, fan, han har ju freedom på. Oh, det där var lite starkt. Oh, han riskar fortfarande. Ah, shit, han fick mig. Nej, nej. Oh, wow. Vad fan, attackerar hon då? Jaha, det är flera stycken. Jesus, vad jag behövde spamma för den. Oh, Jesus Christ, det är många här. Jesus Christus. Shit, om de tar oss, då jävlar är vi dåliga. Ja, vi är ju så dåliga ändå. Jaha, det är därför. Men Jesus Christus, det här går inte bra. Nej, fan, nej, det här går inte. Alltså, kolla, de är ju så jävla många inom Armadill. Det går ju fan inte. Och jag orkade fan inte få en death där, så jag sket i det. Ja, i alla fall. Det var typ allt jag kunde göra. Då gör så att jag drar tillbaka hit. Gräver ner den här jävla skull. Tackar. Ska vi se hur mycket vi fick då? Ja, jag ligger på 5 800. Ja, det mesta var ju från typ en och samma så här byggnad i alla fall. Men skitsamma. Och här kom de in en efter en. Ja, det går ju inte liksom att skydda sig mot 20 personer som stormar in när vi är liksom skitdåliga. Ja, skitsamma. Ja, jag antar att det var typ allt jag kunde göra för idag. Vi ses väl någon annan gång då. Tja då.